läge? Kör du nu? Ja, vi kör. Hej, är det rackartygarna? De är tillbaka. Hur är läget? Ja, vi är helt slut alltså. Vi har kört hela dagen. Vi har stått i köpcentret och bara pushat vårt feta mayhem event. Och sen har vi tränat på det och nu är det... Nu är vi körda. Ja. Fan, du drog en skön slam idag. Overshoot och tappa, löste ut pjäxorna och grejer. Ja, det var så jäkla. Fick inte det på film tyvärr. Men jag fick ingen det på film. Ja, det tror jag. Vadå? Ja, men du Martin, är du inte kom över då? Ja, men det har vi också. Ja, men jag känner kicken bara. Det är fullt i dag. Ja, det är skitbra. Jag är bara... Jag är... Martin, du har inte kört den. Nej, jag har inte kört det stora. Nej. Inte stora, men det kommer fixa. Det är hur långt som helst. Om ni som inte vet så har vi en stor show nu på G. Alltså, hur kan man missa den här? Alltså, det känns som att det enda vi postar just nu, det handlar om den här showen. Så ja. Ni som inte förstår vad vi håller på med. Ska vi ta det en gång till? Ja. Okej. Det är Sveriges fetaste extremsportshow med rackartygarna, Skata Sweden. Och vad gör vi? Vi åker skidor, snowboard, parkour, trail. FMX. Ja, det, alltså det kommer bli maxat verkligen. Alltså den sjukaste extremsportshowen som har gjorts. Och vi har hållit på nu en vecka med att bygga hela arenan och allt. Och det har hänt så mycket roliga saker. Ja, och vi tänkte att vi ska gå igenom några av de roligaste momentsarna. Ja. Ja, men vi den mest komplexa biten som jag och Erik jobbar på, det finns ju massvis med svåra bitar, men vi har liksom delat upp det. Rackartygarna kör, ja, de kör liksom främst, jobbar på liksom parkourbiten och trailbiten. Och vi jobbar på alltså skid- och snowboardbiten för att få till det så bra som möjligt. Och Martin, han ska ju åka snowboard på vårt skidhopp. Det är helt... sjukt verkligen. På skidor är det ju lätt. Eller nej, det är inte lätt. Det är inte lätt. Det är inte lätt. Det är svårt. Det, ja. Men på snowboard blir det ju 10 gånger svårare. Alltså. Och Martin. Alltså det är så roligt. Jag var ju så nervös. Jag vet inte. Kommer ja, det syns. Ja, alltså jag var så sjukt nervös när Martin kommer. Och så det första han gör. Han gjorde det man inte vill. Nej, exakt det man... Alltså det värsta man kan göra. Alltså det var helt sjukt. Men det var ganska skönt att han gjorde det. Så man såg, okej. Okay, nu är det värsta hänt. Ja. Är du nojig? Ja. Fan. Vi går och gömmer oss i containern. Fuck. Alltså grejen är ju när man själv kör. Då ja. Kan man ju inte bli när... Alltså då blir man... Alltså då vet man ju för sig själv. Men för andra blir det liksom... Ja. Nu kör vi. Och vi, alltså det är så mycket som händer under den här mayhem perioden. Vi hämtar gigantisk TV. Ja just det, som vi inte ens skrivit. Jo, vi kommer att använda TV:n. Det var mycket coolare än vad jag trodde det skulle bli. Men skata smid. Och sen kommer de med en ramudden här. Och vi bygger upp staket 300 meter. Ja, det är... Och de lyfter upp container som legobit. Alltså den här setupen är det stördaste jag har sett verkligen. God morgon. Idag jobbar vi tillsammans med ramudden. Och rackartygarna. Ja, rackartygarna kom idag. De sa att de skulle vara vid 9. Ja, man tänker 07:30. Det låter som att man är uppe jättetidigt. Men om man säger 7:30. Det låter inte så tidigt. Det låter inte skittidigt att gå upp 07:30. Erik, det kanske bara är du i din värld.
den är tung. Sommardeg. Sommardeg. Vadå, så man nu får pengar för det här eller vadå? Det är ganska mycket skönare nu. Ja. I början, då var det kul att bära dem. Nu blir det så här, nu gör vi så bekvämt som möjligt bara. Ja. Alltså ni har så dåligt ögonmått. Ja, men jävla skönt. Jag lyfter ett helt hus här, typ. Ja. En hel container. Åka till en containertjänst firma där de har 4000 sån här och bara bygga en hel dag. Oh my god. Jag gör gaff och man gör. Ja, de har ju. Ta en, Olle, du anar inte läskigt där. Här droppar de ner från den jävla äckliga madrassen. Oh my god. Den är så snygg. Ja, den är så snygg verkligen. Och jag menar, och sen så när vi kommer till den här biten, när Jimmy ska prova. Alltså, när skulle hoppa upp eller? Ja. Jag trodde aldrig jag skulle få se Jimmy rädd, eller lite nervös. Nej, jag säger rädd. Han sitter här bredvid. Var du rädd Jimmy? Nej, jag var mest, det kändes bara konstigt. Okej. Lite rädd kanske. Och Martin så jäkla hård. Ja, verkligen. Ja men Jimmy, om, det är viktigt att du kör nu, annars kommer du banga. Ja men det är standard alltså. Det går va? Du får inte känna en gång till nu för då kommer du banga. Ja, jag måste vara här. Alltså de här grabbarna, de bara, du får inte. Vi hade bara, men ta det lugnt. Ja. Det var ju lätt ju! Ja. Det är enkelt eller? Det är ju pisslätt! Det är ju det här! Alltså vi är ett gäng, alltså liksom bäst på det vi gör. Ja. Det är det som är så jävla coolt! Och det är så kul. Förlåt att se att varandra! Svär. Ja, alltså bara alla peppar, vi har samma energi. Ja, nu ska Jimmy hoppa. Jimmy Olsson! Oh my god! Precis! What the fuck! Det där var snyggt! Bara jag som tyckte det är mäktigt, eller? Det är så sjukt vad skillnad det blir när det är en annan sport. Då blir allting så här. Ja. Och idag har vi ju testat ännu mer. Liksom få till lite volter och trippar och sådär. Så här såg det ut. Jävla kung! Ja då, man kanske har något mjukare här efter. Nej. Martin, hur gick det? Vi märkte ju, Martin tog dog. Ju, ja, han dog. Alltså han dog verkligen. Ja, när man ser att Martin har ont, då har han gjort sig illa på riktigt. Ja, vi för han är en hårding. Ja, alltså, riktigt. Man har hört historien. Och så han ligger där. Då blir man så här. Då blir man. Shit. Och sen så fick jag ta en sån liknande krasch fast på stjärten. Och sen tog Anton den på stjärten. Och då fick det vara nog. Ja. Vi fick sån fart i landningen så vi flög ut på gräset och bara. Så då. Då gör Anton ett samtal. Jag ringer min gamla gymnastiktränare, Peter. Och han säger, du, jag har en gammal foampit ni kan ta. Och det får ni se här helt enkelt. Har vi hittat en jackpot? Tydligen. Gamla ruttna adresser, det är ingen guld för en annan. Kom igen, Anton. Så busted om polisen kommer. Erik, vi fixar det! Ja, vi fixar det! Nu har vi madrasser! Slit så mycket under ja, de här dagarna. Alltså seriöst, vi har jobbat varje dag i 3 veckor nu. I över 3 veckor har vi jobbat varje dag för det här. Vi har, ja. Vad är helg för något ens? Nej. Det finns inte. Det finns inte. Men vi har ju ganska kul på helgerna. Ja, det stämmer. Vi kanske har helg hela tiden. Så att det är det vi har att säga i den här vloggen, eller? Ja. Se till att boka en biljett. Ja. 8 juni. Så se det till så också tryck på prenumerera-knappen. Bling, ding, ding, ding. Och kommentera ding, om ding. Ni kommer. Ja. Och kommentera om ni inte kommer. Och varför ni inte kommer i så fall. Nu ska vi säga godnatt för klockan är 12. Ja. Hej då. Hej då. Han ska ha show 8 juni. Ja.
Om två veckor. Vad ska det göra? Ja, show om två veckor. Det här va? Ja, uppvisning. Aha.